Marcus Olsen, nederlag her i aften til Sønderjysk. Hvis nu man skrev en highlight eller en titel til en artikel, og den hed Special Teams vinder kampen for Sønderjysk og taber den for Rungsted, ville det være helt forkert? Nej, det er helt rigtigt. Vår powerplay levererer inte idag, och vi har tillräckligt många lägen till att göra mål. Det är inte hela tiden att vi spelar dåligt i powerplay, men ändå så är det för långa sekvenser där vi inte spelar tillräckligt gott i powerplay, och därutav att vi inte gör mål heller. Men samtidigt så har vi ett par lägen där som kanske i några fall studsar med oss, men idag gör det inte det. Så att, det är helt rätt. I tredje periode, der virker det som om, I har svært ved at få gang i det offensive, altså komme ind og få noget established time i zonen. Hvad sker der i tredje, der gør det så svært? Jeg havde faktisk et lille snak om det her efter kampen, at just i tredje perioden, så precis som du siger, så etablerer vi inget spil i deres zone. Det bliver lidt for mye, at vi åker en og en med pucken, i stedet for at forsøge at drive op tempoet gennem at spille pucken til hverandre. For at titta man så Sønderjyske, de stinger ned midt som ganske så bra der, men jeg tycker vi går lite i deras fälla där gång på gång, så att säga, genom att vi ska transportera pucken själva. Så ska vi hurtigt i gang igen i morgon mot Herlu på udebane. Hvad är det I kan ta med för den här kamp som I kan bruge i den kamp i morgon? Det känns i alla fall som att andra perioden, så känns det, även om vi förlorar den perioden med 2-0, så känns det i alla fall som att vi skapar vår mycket tryck i deras zon. Det får vi såklart också genom vår powerplay, men vi får vår powerplay också på grund av att vi gör någonting rätt, så att säga. Men det är det, men framförallt så tycker jag väl att vi får lyfta oss lite i alla moment, så att säga. Inte bara i powerplay, utan även i 5-5, och det är någonting vi måste göra till matchen imorgon. Super, tusen tack för det. Tack.